Jag tänkte visa lite kläder som jag har fått. Så vi kan först börja med att jag har fått den här. Som ser ut så här. Så jag tänkte visa den på. Okej, så här ser den ut på. Jag tycker den är jättefin och alltså sömmarna på den här ser jättebra ut och den är så här. Och sen har den liksom lite så här blommor och så. Jag tycker den är jättesnygg. Jag funderar kanske på att ha den idag nu. Den är jättefin, helt enkelt. Så ja, den har jag fått. Sen har jag fått, nu ska vi se. Jag har ju fått den här tröjan också, det här linnet som jag tänkte visa på. Och så här ser det ut på. Så det tycker det är om jättefint och så. Nästa grej. Jag har att visa på. Nästa grej jag har att visa på är den här som jag också har. Så det var väl allt jag hade att visa. Hejdå!